Saul Bellow fick exceptionell framgång under några år på 1970-talet. Han erhöll 1971 för tredje gången National Book Award for Fiction, blev 1972 hedersdoktor vid såväl Yale som vid Harvard och tilldelades 1976 både Pulitzerpriset och Nobelpriset i litteratur. Hans litterära stil kännetecknas av fart och fläkt, myllrande persongallerier, ständig växling mellan komik och tragik, triviala episoder och filosofiska uttolkningar. I romaner som Augie Mars äventyr, Herzog, Humboldts gåva, Professorns december och Ravelstein odlas en konst som han själv en gång karaktäriserade med orden att berätta avspänt om ditt och datt. Danuta Fjällestad, professor i amerikansk litteratur vid Uppsala universitet, samtalar med Peter Luthersson. Det är inte lätt att återge handlingen i Saul Bellows romaner. Nej, det är det verkligen inte. För det händer väldigt mycket. Men det händer genom att man lever i huvudfigurens huvud, i hjärnan, hur det fungerar. Så man förflyttas som läsare fram och tillbaka. Och det händer inte, det finns inte sån riktig climax, alltså huvudpunkten. Nej, det finns inget centrum och ingen intrig egentligen. Nej. Utan man följer en person under en viss tid. Och det börjar någonstans ganska godtyckligt och slutar någon annanstans ganska godtyckligt på ett vis i alla fall. På sätt och vis, men det slutar trots allt i försoning. Den här figur som går igenom massa händelser, eller framförallt minne, inte så många kanske händelser, men man minns väldigt mycket hur det har varit. Man tänker på alla möjliga förödmjukelser. Man gräver sig i det, njuter nästan och lider samtidigt av dem. Och sen försonas man på något sätt med sitt liv. Och på slutet blir man lite klokare, lugnare. Man har bearbetat sina olika... I något fall är det ju tydligt så. Kanske mer tidigare än i senare romaner. Troligen så. I den där som är hans genombrottsroman. Den är ju också någon slags bildningsroman. Augie Marge. Ja, den här pikareska romanen. Men även Offret i hans andra roman. Sen tänkte jag väldigt mycket på Herzog, naturligtvis. Och även Gripdagen. Det är väldigt mycket på slutet, men det är någon utläsning av känslor och försoning med sig själv på sätt och vis. Du talar om det där att det är mycket av minnen och det är också mycket av släkt och relationer och mycket med kvinnor. För det är ju manliga huvudpersoner och många av dem har ju starka inslag av författaren själv. Och så. Ja, det är... Men sen så är det filosofiska samtal, det blandas lustigt och sorgligt, det är fart och fläkt samtidigt som det kan vara mycket filosoferande och sådär. Det är en väldig mix av allt möjligt. Ja, därför din första kommentar, att det inte händer mycket, att man går från filosofisk tanke till en annan filosofisk tanke. Lite sådär självreflektion istället för handling till handling. Även om det finns väldigt mycket händelse, men de är inbyggda på något sätt, de är omgivna av tankar. Tankar är viktigare än det som har hänt. I det där Nobelpristalet som jag ser att du också har med dig, så talar han ju om true impressions. En term som man anknyter till Proust och Tolstoy. Att det som fångar en i en bok, det är någon iakttagelse som författaren förmedlar. Och den kan finnas bland 100 andra iakttagelser som kanske inte har något jättestort värde alls. Men den där iakttagelsen, den säger någonting om hur världen är beskaffad och det som är väsentligt och varaktigt i världen. Och det är det som motiverar litteratur egentligen, som kunskapsform.
Det säger han, men du minns att han börjar med Joseph Conrad. Ja. Som han starkt identifierade sig med, därför att Conrad var rotlös och Bello väldigt mycket tänkte på sig själv också som lite rotlös. Så han börjar med Conrad som han läser istället för att läsa det som han skulle när han var student och läste antropologi. Och sen förflyttar han sig. Det är lite spännande, hans Nobeltal. För att han går från författare till författare till författare och från tanke till tanke. Lite grann som i sina romaner, att det är egentligen inte någon argument. Men han börjar och slutar med Conrad. Ja. Och det som det kretsar kring det här mycket, det är ju egentligen... Han förlägger ju ett brott i det där Nobeltalet också, till 1914. Att den gamla romanen, den har litterära gestalter. Mm. Och de här litterära gestalterna kan fånga det väsentliga, som Conrad säger. De gör det genom true impressions, vad ska man kalla, sanna intryck, någonting sådär. Medan efter 1914 så blir romankonsten överlastad av idéer och begrepp och analyser och saker som inte har med litterära gestalter att göra. Och då är det en nedgång i romankonsten som gör att romankonsten också förlorar sin ställning som kunskapsform. Som jag uppfattade det. Ja, så säger han. Men samtidigt kan man säga att han gör precis på samma sätt som lite modernistisk. Även om han naturligtvis var påverkad av Dostojevskij eller så påstås de av många. Men det är väldigt mycket intryck. Det är inte den här realismen, alltså, det är kanske en blandning skulle jag vilja säga. För att det som han, som man fortsätter, som han fortsätter med, det är skildring av det urbana miljöer. Mm. Och det är väldigt starkt. Men, det, men han skriver med örat och ögat. Det är sant, men så gjorde modernister. Så gjorde Joyce, så gjorde Virginia Woolf. Ja, fast det är ändå ett väldigt avstånd där. Men jag håller med, han skrev ju inte klassiska 1800-talet. Man förväxlar ju det inte med Balzac eller, sådär, eller Dickens. Nej. En sak som ger honom aktualitet är väl det där som du sa apropå Conrad. Att han är en invandrare egentligen. Hans föräldrar kom... Den var baltiska judar som hade levt under falsk identitet i Sankt Petersburg. Beger sig till Kanada där han föds när de har varit där ganska kort. Och det gör att han är en av de här invandrarna som till exempel tidigt kan många språk. Han talar ryska och jiddisch i hemmet, han talar engelska och franska på gatan, det är i Quebec det här. Han lär sig hebreiska. Och senare när han reser till Jerusalem så visade det sig att han också kan ladino. Mm. Som jag inte riktigt vet vad han har lärt sig. Men det är ju en judisk spanska. Så. Ja, det var inte så ovanligt egentligen. Man var på sätt och vis tvungen, och jag tror att det är väldigt många invandrarfamiljer nu som för. Som, om man tänker på judiska invandrare, jiddisch var det vanliga språket för... Pojkar var det hebraiska som man läste och engelska var man tvungen att lära sig. Så, som Bello och så många andra som nu barn tolkar för sina föräldrar. Du vet att hans mor var analfabet. Hon lärde sig aldrig engelska. Och det var just Saul, så var Solomon egentligen Bello från Belgien. Att han översatte och tolkade åt henne. Ja, absolut. Och det är ju... Det hör man idag igen. Men apropå invandrare... Ett annat citat jag minns ifrån den där, apropå dig, jag måste bara få säga det. Det är av Bernard Malamud som just säger det där att det speciella att växa upp i en sådan familj, det var att man kunde ha föräldrar som hade subtila tankar. Men när de skulle säga dem så kom de ut som krossat glas. Och då får barnen en roll att bli sina föräldrars... språkrör, helt enkelt. Två saker. Kanske kan vi återkomma till det här subtila. För att det resonerar med den, eller det är något eko av hur man
berättade varför han fick Nobelpris för subtil kulturanalys, om du minns det. Men för att återkomma till hans familj, du kanske vet att han, när de tog båten, det var då mammas bror som blev förmögen i Sydafrika som bekostade resan. Men då fadern reste under falsk identitet och barnen var tillsagda att kalla honom som morbror och inte far. Mm. Så det var det första. Sen fadern hade aldrig egentligen amerikanska dokument. Och Saul Bellows själv, han blev medborgare 1941. 43. 43 till och med. Ja. Och kom dit 1924. Just det, som han var nio. Så att han levde ju illegalt egentligen i många år i Amerika. Jo, det är ju intressant. Alltså. Det är otroligt spännande. Men det var någonting apropå, jag tänkte på en annan incident. Då var han 8, det var sista året i Kanada. När han blev sjuk i blindtarminfektion. Han låg inne på sjukhus relativt länge och började läsa intensivt. Det var då han blev läsare, påstås det. Att han har det var, sett det själv. Ja, just det. 4 månader. Ett barn med besök en gång per vecka. Bara några få minuter och en människa. Så det var en ganska traumatisk upplevelse. Och det är så väldigt intressant, tycker jag, att det var på sjukhuset som han upplevde antisemitism. Och det traumatiska att han var tvungen att äta fläsk och att sjuksköterskor och läkare gav hemska kommentarer. Så han var väldigt utsatt. Och man kan tänka sig att börja läsa var för honom ett sätt, inte bara att... Både där men också i hemmet, för att hans, jag menar, Saul Bellow själv var väl en tuff kille, så att säga, även upp i alla åren, så att säga. Det fanns en sån hårdhet hos honom också, men han växte ju också upp i en tuff familj. Hans pappa var tyrannisk och med humörsvängningar och sysslade med halvillegala saker, lite spritsmuggling och lönnbränning och lite sånt där. Och hans bror förekom ju som gestalt i väldigt många av hans romaner. Och han är ju också en sån där materialistisk, girig, framfusig kvinnokar som sin bror. Ja, just det. Moria, den äldsta brodern. Som också håller på med affärsverksamhet liknande. Åt gangsters till och med. Åt gangsters. Och det där finns ju i Ori March-boken. Alltså de här som man kallar verklighetsintroduktörer eller någonting sånt där. Det är ju ofta småkriminella, gangsters, prostituerade som blir de som förmedlar kunskaperna i den här bildningsresan. För Bellow nu. Men då tror jag att man måste ta hänsyn till mammas roll. Lasha, eller Liza, som hon blev så småningom. För att hon var... kanske Saul stod henne närmst. Och hon var ganska så känslig. Hon hade sina drömmar om att han skulle läsa, inte det som han, sen att han blev författare. Men det var hennes dröm, analfabet som hon själv var. Så böcker, utbildning var otroligt viktiga för henne. Och kanske därför att hon kom också från en relativt välutbildad familj och släkt. Så jag tror att det var... Bellow själv pendlar lite grann mellan pappas vrede och ilska och våld och mammas känslighet. Och sen är det inte så oviktigt att mamma dog när han var bara 17. Han kände också att han var så självupptagen, alltså som tonåringar kanske. Att han inte, ja, precis. Han tänker inte på det, att mamma är på väg borta. Han kände sig väldigt
frånvarande. Och man kan tänka sig det, att det var lite skuldkänslor i att han på den svåra tiden, där han borde kanske ha varit för henne, att han försvann. Mm. I hans romaner förekommer ju hela tiden, de är gjorda efter levande modell ständigt. Det är hans förrätta fruar, det är hans ungdomsvänner, det är hans familj, hans släkt. Alla dyker upp i romanerna. Det där kan ju också leda till friktion. Mm. Och det har gjort det. Det var väldigt många som var väldigt djupt olyckliga. Nu kan man säga att det är svårt att hitta en författare som inte använder sig av sina egna upplevelser. Och man kan gräva och fundera, vad är det för gestalt ur det verkliga livet som avspeglas. Men Bellow på något sätt är nästan bokstavligen berättade om det som hänt. Lämnade kanske, eller bytte namn. Så det var väldigt, väldigt lätt att identifiera de människor han pratade om, de händelser han pratade eller skrev om då. Före detta fruar, kunde du bli väldigt arg? Det kan jag tänka. Ja, inte bara de. inte bara de. De kunde vara, de var alltid arga för att han brukade då på något sätt i slutskedet av äktenskapet redan ingå i ett annat förhållande. Ja. Och sen var han alltså en kvinnokarl. Han var otroligt, det sägs, och det man ser det på bilder, otroligt attraktiv. Massor med kvinnor i hans liv. Och det som är också spännande är hans femte hustru som han träffade. Hon var student, hon var 20 plus, han var 70, så det var nästan 50 års skillnad. Och de var gifta ganska länge faktiskt. Och han blev pappa när han var 84. Ja, precis, till en flicka. Han drömde om, han hade tre söner, varje son med en ny hustru. Men denna sista Janice, hon har aldrig sagt något ont ord om honom. Hon påstod att det var de bästa åren. Han var en fantastisk människa, en fantastisk man, väldigt viril. Och det är en helt annan bild som hon målar av honom jämfört med de tidigare hustruarna. Så det är också väldigt spännande. Det händer ju saker under livet. Det kan hända, men du kan tänka dig 50 år skillnad. Nej, jag kan inte riktigt. Du kan inte ändra. Ja, okej. Vad bra. Men jag menar också en studentska. Det skulle vara kanske lite av en skandal idag. De levde ihop i ett år innan det blev känt att de var tillsammans. Och hon sa att det är också intressant. För om man tittar på hans romaner, så någonting som man under en period i alla fall har varit rätt starkt ifrågasatt för, det är ju sånt där som kvinnosyn och syn på svarta och sådär. Ja, svarta, om man tänker på The Dean's December, professors december. Det tror jag är en väldigt blandad bild och ganska nyanserat av rasförhållanden. Det som, vad kan man säga, själva grundsituationen, den utspelar ju sig dels i Rumänien och dels i Chicago. Och det som händer i Chicago, det är ju att en svart man dödar en student. Ja. Och att den här dekanen som är huvudperson, han engagerar sig i det här för att se till att det skapas rättvisa och att mördaren blir dömd och så. Men det leder på universitetet till närmast upplopp emot honom, för man menar att han har agerat rasistiskt när han pekar ut den här svarta mannen. Och så. Absolut, men jag tänker mer på den artikel som han skriver i Harper's om fängelseförhållande, där man är väldigt upprörd över, eller han försvarar den svarta mannen för att han verkligen vill hjälpa de fängslade. Så det är lite blandat. Jag tror att det är lite mer nyanserat än man
Det är mycket mer nyanserat, men så blir det ju aldrig i debatt, utan då lyfter man fram någonting. Jag menar den där att inte en mördare ska straffas, det är ju också en absurd ståndpunkt. Det är ju lätt att hålla med honom själv, att har han begått det här brottet ska han naturligtvis straffas. Och det har ingen rasdimension, utan det är ett vanligt våldsbrott helt enkelt. De här artiklarna som han skriver, de innehåller ju flera, de sagesmän han har vad gäller både bostadsområde och fängelse och så, det är ju svarta personer. Ja. Men det yttrande som i debatten användes mycket, det var ju det här att han i någon intervju hade sagt att vem är Zulunas Tolstoj och vem är papuanernas Proust? Ja, det var det. Och sen var det någon amerikansk kritik som sa då att Zulunas Tolstoj är förstås Tolstoj. Ja. Mm. Så var det där igång. Men det är ju i och för sig ett rätt oskyldigt påstående också. Det är klart att vi har ingen stor Zulu-litteratur ifrån äldre tid eller papuansk litteratur. Men det var också den här tajmingen. Det som man upplever så otroligt rasistisk. Det kom... hans tajming var inte särskilt bra. Men hans kvinnobild är väldigt svårt. Bortsett från igen kanske Deans december. Eller den här professorns december. Där jag tycker är ganska intressant kvinnobild. Både hustrun och hennes mamma. Valeria. Ja, otroligt starka kvinnor som han starkt beundrar också. Alltså den här romanfiguren. Så det tycker jag, det är en av mina favorita romaner. Den fick inte bra kritik. Du vet, Eliot sa att få Nobelpris, det är för att bli kallad till sin begravning. Och då väntar man alltid, och det påstås det som legend, att efteråt skriver man bara dålig litteratur. Och då när Bello kom med professorns december, då tänkte man, vad är det för något? Det är inte den Bello som vi känner till. Men jag är mycket förtjust i den också. Vad bra, ja, då blir jag jätteglad. Och jag håller med om de där kvinnorna. Den andra, den utspelar sig dels i Chicago, dels i Rumänien som jag sa. Bukarest. Det är ju att han är gift med en rumänska, de åker till Rumänien och mamman ligger för döden. Och så ger han också en bild av den rumänska socialismen och de här myndighetstrakasserierna som de av olika skäl då drabbas av. Dottern i sina försök att få besöka mamman och sådär. Och vilka detaljer, och vilken tidig skildring av kommunismen och framförallt då Rumänien, både byråkratin men det, hur kallt det är i lägenheten. Du kanske minns de här momenten när de behöver krypa ihop och värma varandra för att det går inte att vara i december i Bukarest. Korruption och på något sätt den kraft som alla figurer lokalt visar att de klarar sig och att de försöker unna denna amerikanska mannen som vill ha te eller som vill ha konjak om han fick få förse honom med allt möjligt, alla möjliga. Det är lite komiskt, men också väldigt, väldigt rörande. Men den framsynt roman är både det här att den kommer ut i början på 80-talet, att den skildrar den realsocialismen som den var, men också i det här med campus aktivism och sådant, som är en tidig bild egentligen av när teorierna tränger undan empirin i den akademiska föreställningsvärlden. Så. Han hade ju varit trotskist i sin ungdom, men blir ju, kan man säga, kulturkonservativ. Ja, mycket. Och är emot sådant som postmodernism, feminism, postkolonialism, vad det nu än är. Campusaktivism, inte minst. Inte så konstigt. Han blev stor på 50-60-talet. Och plötsligt får han höra att han är den här vita mannen
som inte förstår någonting som förstört för alla andra. Och hans svar på det är ju att som son till rysk-judiska invandrare som flyr undan pogromer så vill jag inte bära ansvar för vad vita har gjort emot svarta. Precis. Och det är ju precis. Ett relativt tryggligt svar. Jag alltså. Tycker det är väldigt klokt, men ja. Men sen är han ju otroligt lojal med den stora traditionen. Så. Det är väl delvis. Han finns på University of Chicago. Där hade ju den här, vad hette han? Robert Maynard Hutchins infört det här Great Books Program. Som sen vidarefördes av Leo Strauss och tog som hand av Alan Bloom. Som för övrigt Bellow skrev sin sista roman om Ravelstein. Och där Bellow själv gör en del. Man läser klassikerna. De får gärna vara skrivna på grekiska eller latin. Man läser Machiavelli. Och det är det som är inskolningen i, vad är det han kallade? Det gamla europeiska kulturspelet. Och vad är det för fel med det? Och vad är det för fel med det? Det är det som jag tycker att det är... They have the canon wars, eller frågan om undervisning som kom på 80-talet som nådde så småningom Sverige. Jag förstår varifrån det kommer, eftersom det kom så väldigt många etniska grupper som etablerade sig, just den judiska gruppen, de som kom från då Östeuropa. De etablerade sig först. Det fanns naturligtvis de afrikansk-amerikansk litteratur om man börjar gå tillbaka, men det var aldrig så där etablerat med sån framgång som judisk-amerikansk, om han är nu judisk-amerikansk, därför att andra påstående, nej, han är kanadensisk-amerikansk, så det är också lite vad är det som är viktigast, var man föds eller etniska föräldrar? För min del är ju det, jag tycker att en del i den där stora traditionen, det är ju att det inte ska spela någon roll om man är jude eller grek. Så. Och det är väl lite så Bellow ser det också. Eller han finns i detta intellektuella universum som visserligen är starkt västerländskt. Jag kan inte minnas att jag har sett att han anspelar på Konfucius eller någonting sånt där, även om han säkert var förtrogen med det också. Men han rör ju sig helt fritt i en väldig kunskapsmassa. Inte bara litterär utan filosofisk. Och absolut, kanske lite grann som du. Nej, tänker du inte på det? Nej, men det är sant. Ja. Det är absolut sant. Samtidigt som just 80-talet, det är den tiden, det otroliga strider inom akademin i USA. Med olika grupper och inte minst feminism som går väldigt, väldigt starkt framåt. Och ibland de här striderna var inte så då kosher av många skäl och argument. De går för mycket ut på att man bara kan intressera sig för sådana som är likadana som man själv. Mm. Jag tycker det är ganska naturligt att intressera sig för sådana som inte är som man själv. Nu hinner vi inte prata om den roman där han menar att han egentligen skriver en självbiografi. Det är den som ligger längst ifrån hans egna upplevelser. Men där gestalten liknar honom som personlighet mest. Den som heter Regnkungen Henderson. Ja. Men det hinner vi inte tala om. För nu har 30 minuter gått. Kan du tänka dig vad fort det går? Nej, det är en märklig roman apropå det. Det är en mycket märklig roman. Väldigt. Och det märks att han har läst antropologi och sådär. Absolut. Och de här filosofiska samtalen som de har med... Det är så absurt. Jag älskar med den här hövdingen som heter Dafoe. Ja, precis. Men som är gjord tydligen efter en ungdomsvän till honom som heter Isaac Rosenfeld. Och vad vi inte hunnit prata om, den här själen, det andliga som han vill så väldigt gärna hitta. Varför föds vi? Vad ska vi göra på jorden? Det är så denna man som åker till Afrika och blir av med sin vrede och förvandlas från svin till lejon. Är det inte fantastiskt? Det är fantastiskt. Tack Danuta. Menar du?